Det innebär att jag ibland står och presenterar Intercult och Europa Direkt Stockholm som är en del av den organisationen, och ibland presenterar Smart och ibland båda. Idag är personalen från Intercult på ett annat ställe på Europakommissionen och deltar i en konferens för Europa Direkt som är ett europeiskt nätverk, och då har jag fått äran att presentera Intercult. Men se på detta som att vi samarbetar väldigt nära, och det är inte bara genom min person utan överhuvudtaget. Vi sitter i samma kontor, delar arbetsplatsen och delar väldigt mycket av det som händer inom våra verksamheter. Idag har det varit mycket presentationer av olika möjligheter att söka bidrag, söka projektbidrag, framförallt i Sverige. Det finns en hel del också utomlands, framförallt i Europa, eller att man söker i Sverige för samarbeten i Europa. Och den delen kompetensmässigt står Intercult för. Intercult har nämligen väldigt länge arbetat just med internationella projekt och samarbeten på olika sätt. Och det här är ingen workshop kan jag säga direkt, men lite mer som en presentation. Men ni får jättegärna ställa frågor under tiden så att jag inte bara står här och mässar om olika saker utan att det finns också ett utbyte. Vad Intercult gör det är att vi skapar en plattform för utbyte mellan organisationer som finns i Europa och utkanter av Europa över gränserna och svenska organisationer. Internationella projekt överhuvudtaget som företeelse lämpar sig mest för organisationer kan man säga. Det är väldigt sällan som projekt utomlands eller i samarbete med Europa skapas av individer. Men det finns olika sätt att komma in i de här olika verksamheterna, samarbetena. Även för individuella konstnärer, individuella kreatörer. Och jag vill gärna ge lite tips om hur det här ska gå till. När det gäller Intercult, bara för att berätta lite om vad Intercult jobbar med i sin verksamhet. Vi skapar projekt kan man säga. Skapar från idé till genomförande. Och det innebär att det som personalen på Intercult kan, det är olika källor till finansieringen och vad man ska söka hos de organisationerna som utlyser finansieringen. Utifrån det så vet vi att vi kan arbeta med följande områden. Det är social hållbarhet som är ett nyckelord som är bra att känna till. Väldigt mycket uppfattas som, men måste vi jobba med det? Ja, skulle jag säga. Det måste vi göra. Vi måste välja vad vi vill jobba med. Och det är social hållbarhet, det är kulturarv som är väldigt mycket just nu i ropet. Det finns olika anledningar till det. Europa har lanserat väldigt många olika initiativ som inte ger pengar men som skyddar kulturarv. Det syftar till att skydda kulturarv. Alla krig som har passerat och som fortfarande pågår hotar kulturarvet, och då arbetar Europakommissionen just med dessa frågor och låter andra arbeta med dessa frågor. Så kulturarv är väldigt, väldigt intressant. Digitala verktyg för kulturen brett, för konsten brett, för scenkonsten lite smalare. Jag ställde en fråga idag till Kulturrådet om de har tankar på att utlysa ett specialbidrag för just digitala verktyg för scenkonst, eftersom det är väldigt mycket som pågår åt det här hållet just nu. Och det är många som söker sig till digitala miljöer, och det kan vara på olika sätt. Att man söker sig till
plattformar där man kan presentera sina verk, där man kan kapitalisera, som det heter, vackert, det vill säga tjäna pengar på sina verk. Eller att man kan hitta andra att samarbeta med. Och det är väldigt mycket just digitala plattformar det handlar om. I det här samarbetet, det här kontextet som vi lever i idag, så är det väldigt mycket klimathot, klimatförändringar som man pratar om, och man pratar också i det här sammanhanget om stadsplanering. Så det är sådana nyckelord som vi har identifierat som att det här är möjliga ämnen för projekt. Sen kan man säga att jag vill jobba med någonting helt annat. Allt är möjligt, men en viss anpassning är också att tänka på. Så det som man gör då i Europa, det är att det finns en fond som heter Kreativa Europa. Och det är en väldigt stor fond som har funnits sedan 2000, som heter Kulturfonden tidigare. Och där har Intercult från början varit med olika projekt. Och det som man gör, det är att man skapar en idé tillsammans med minst 5 länder. Och som mest så kan det vara upp till 12, även mer länder i dessa projekt. Och då ska det finnas ett konstnärligt inslag i dessa projekt. Kreativa Europa stödjer konstnärlig mobilitet. Så det gäller att hitta organisationer som man vill samarbeta med i Europa. Här är ett senare projekt på ett tema. Vill ni jobba med konstnärer och klimat till exempel, då söker ni er till organisationer som arbetar med sådana frågor. Vill ni jobba med konstnärer och kulturarv, så söker ni er till organisationer som jobbar med dessa frågor. Här är det ingenting för individer dock. Och jag brukar också säga att tänk inte så mycket på individuella ansökningar i Europa, utan här gäller det att hitta ett sammanhang som man kan ansluta sig till. Antingen som konstnär, här är det till exempel Sadia Hussein som är en väldigt känd konstnär i Sverige, har jobbat i Botkyrka och gör mycket hos olika kommuner idag. Och hon har varit kontrakterad för Corners och åkt med det här projektet över hela Europa under 3 år tror jag. För det här projektet gick ut på att ett antal konstnärer anställdes för att skapa mindre projekt inom det här stora sammanhanget. Och sen turnerade man med dessa projekt i Europa. Så det som gäller för den här typen av samarbeten, det är att vara framme när projektet skrivs. Alltså prata med folk. Det pratas mycket om dessa projekt. Så att när ni kommer någonstans så är frågan, jobbar ni med ett projekt nu? Förbereder ni någonting? Vad handlar det om? För då vill jag jättegärna vara med, att man är framme lite. För vi som skapar projekt vill också veta vilka konstnärer finns det. Jag började jobba med till exempel med konstnärliga interventioner. Alltså placemaking, konstverk som skapas på en plats ute gärna. Som inte är en bild eller en film eller något åt det hållet som är väldigt traditionell konst, utan som är det kan vara en föreställning, det kan vara en aktion helt enkelt. Som exempel så kan jag säga att en konstnär skapade till exempel en sån aktion tillsammans med lokalinvånare i en by och tvättade kläder med dem på ett gammalt traditionellt sätt för att visa att det här kulturarvet, det finns och det har en betydelse. Och det är sådana konstnärer som jag letade efter i Sverige. Det fanns inte. Det fanns väldigt lite konstnärer som arbetade med konstnärliga interventioner. Så att om det är någon som gör det så tittar jag väldigt uppmärksamt på det och noterar namnet och har det i min databas för kommande projekt. Och hör ofta av mig till dessa konstnärer. Skulle du inte kunna ansluta dig?
Nu jobbar vi till exempel med, jag bara bläddrar vidare, Memory of Water var också en sån kreativa Europa-projekt där vi sökte konstnärer för konstnärliga interventioner. Och en sån intervention var som på den här bilden, en irländsk konstnär skapade den här cirkeln där hon planterade frön. Och de här fröna skulle växa på en mark som är väldigt förorenat. Det är ett gammalt varvsområde där ingenting växer numera, men där det förr i tiden fanns trädgårdar, blommor och så vidare. Och det var en sån aktion för att uppmärksamma platsens historia och platsens betydelse. Här är det ett annat projekt. Det är också kreativa Europa, men det här är väldigt intressant för det är nämligen Svenska institutet. Det är många som inte känner till det. Svenska institutet ger bidrag till samarbete utanför Europas gränser. Det finns ett bidrag som heter vad heter det? Det finns ett bidrag till samarbete som har demokratifrågor som grund. Och det kan vara till exempel kvinnofrågor, LGBTQ, trakasserier av olika slag, journalister, mediefrihet, allt som har att göra med demokratifrågor. Och det här bidraget kan man söka även som en väldigt liten aktör, dock inte individ återigen. Men det finns många möjligheter här för att hitta, det är bilaterala projekt så man kan hitta en samarbetspartner i ett land som Georgien till exempel. Och skapa och de jobbar väldigt mycket med film till exempel, du jobbar med film. Den här organisationen den ska utspela sig i Georgien. Ja, du ser. Det finns en organisation i Georgien som vi har arbetat med som är en stor georgisk filmfestival i Batumi. Och där har vi kontakter. Och det här projektet gjordes tillsammans med dem. Det här var under pandemin. Vi skapade sådana konstnärliga interventioner här. Och de gjorde samma sak i Batumi. Vi besökte aldrig varandra, men det var mycket på internet, webbinarier, presentationer av de här konstnärliga verken. Mycket digitalt. Det var ett väldigt intressant projekt som början på detta digitala samarbete. Så Svenska institutet har också kurser. Gå på detta, så lyssna med dem. Kan jag på något sätt skapa någonting tillsammans med andra? Man kan även söka via Smart. Vi har aldrig försökt, men det kan vi göra. Ni kan hitta en annan organisation eller någon som ni känner. En som arbetar med journalister, med mediefrihet, med filmer, med vad som helst. Och som där ni går och säger, jag har den här idén, skulle ni vilja göra detta med mig? För då kan ni vara konstnärer i detta, eller projektledare i detta, eller producenter i detta. Organisationer söker ofta sådana personer, för man sitter ju inte på alla idéer. Så har du en idé om ett ämne? Bilden synkar inte med online-gruppen. Nej, okej. Så var är vi någonstans? Den har gått bort loggan. Kan du testa och sluta dela din hjälp? Okej, förlåt alla ni som är med på Zoom. Vi ska testa att dela igen. Ja, vad bra. Så det är mitt råd. Och det gäller vilket projekt som helst och vilket sammanhang som helst. Det är lättast med de mindre organisationerna som Svenska institutet, mindre projekt där det finns bilaterala samarbeten. Lite svårare med de större, men det är också en möjlighet. Så är det ett projekt som presenterar sig någonstans, ni vet att det här projektet presenterar sig, det är inte ointressant. Utan är det ett ämne som är intressant för er, även om ni inte är med i det här projektet, gå dit och prata med dem. Visa vad ni kan, visa ert intresse, visa expertkunskapen. För det kan vara en öppning för kommande samarbete. Och det är mycket lättare än att söka själv
och skapa själv egna projekt och söka de här pengarna som minskar hela tiden. Det här är Erasmus och Erasmus, just det, förresten den här kreativa Europa har en möjlighet för individer och det heter Culture Moves Europe. Nästa utlysning kommer på hösten och där kan man söka pengar för en resa till en organisation eller till en festival. Det är ett program som stödjer mobilitet för konstnärer och kreativa människor på olika sätt. Så det är inte bara konstnärer, artists, creators, cultural professionals som de säger. Nu är vi inne på Erasmus Plus och det verkar, alltså de flesta reagerar på Erasmus Plus, aha men det här är för studenter. Nej, det är det inte. Det finns en del av Erasmus som heter vuxnas allmänna lärande. Och det är där vi finns. Vi som inte är studenter, vi som inte är skolor i ordets regelrätta mening. Så där ska man också bilda ett partnerskap. Så individer kan söka sig till en del som heter, det finns en del för mobiliteten. Man kan åka på en studieresa, besöka en organisation, besöka en festival, besöka en konferens. Det kan man göra. Ansökningarna är ganska stora, man ska inte skrämmas av det. Alla ansökningar behöver lite tid. Så det är bara att sätta sig och skriva och försöka. Går det inte så kan man söka igen. Men de har en sån del för individer. Dock är det framförallt för samarbetsprojekt. Och där är det samma sak. Vi skapar projekt inom Erasmus+, det är 100% finansiering, det är ett jättebra projekt. Det skapas mycket i dessa projekt när det gäller kompetens, när det gäller tester. Och nu har vi ett projekt, det här är ett gammalt som heter I Improve, men nu har vi någonting som, som heter Bridging Digital och det pågår en massa kurser i det här projektet nu runt om i Stockholm om hur man använder VR för att skapa scenkonst. Så i det här så har vi haft utlysningar på Intercult på hemsidan efter konstnärer som vill lära sig VR. Och det är 10 personer som håller på att lära sig under våren. Det är helt kostnadsfritt hur man skapar en scenkonstproduktion, en liten visserligen, för det här är ju ett test med hjälp av just VR-tekniken. Den här kursen pågår, vi har en massa föreläsare som får betalt via det här projektet. Även Smart har haft sådana kurser här. Det kommer en kurs till förresten. Den 20-21 mars med Superficial Machines. Ett företag, killar som arbetar just med digital teknik. Och de vill jättegärna arbeta med konstnärer. Så att kommer ni till ett sådant sammanhang, då öppnar sig en helt ny värld. Det är inte viktigt att man inte jobbar med det nu. Har man ett litet intresse, det är ett stort jobb, det behövs mycket tid. Men det öppnar helt nya vägar och helt nya världar, det kan jag lova, om man dyker upp i sådana sammanhang. Och det kommer kanske 10-20 personer som är intresserade av liknande ämnen, som har idéer, som har möjlighet att skapa projektsamarbeten på ett eller annat sätt. Antingen via Smart eller via någon annan eller själva. Och sen går man vidare. Det är det bästa sättet. Så jag tror inte att jag kan gå vidare tyvärr, Vanessa. Ska jag stoppa dela igen? Det funkar inte. Nu, förlåt. Hur ser det ut, Elin? Lite bra. Precis. Det här är också ett sådant projekt. Det heter Woven Network och finansieringen kom från Nordisk kulturfond. Som det heter. Nordisk kulturfond har en del som heter Uppstart och där kan individuella konstnärer söka eller personer som vill skapa projekt. Man får 25 000 kronor danska. Det är inte mycket, men det här är en uppstart. Och då kan man söka individuellt. Och för dessa pengar kan man åka i Norden, Baltikum, för den här fonden är till för dessa länder. Och försöka skapa ett projekt.
Och lite pengar är det ändå, eller hur? Det är, vad är det, 35 000 kronor någonting. Det räcker till några resor, det räcker till kontakter, det räcker till projektskapande. Så kika på det. Nordisk kulturfond, uppstart. Det viktigaste i de här, när man försöker gå dessa internationella vägar, det är att ha en idé. Och hur skapar man en idé? Det skapar man egentligen bäst tillsammans med andra. Så att återigen, försök att vara med i olika sammanhang. Jag vet inte riktigt vad ni gör, men utifrån ett eget intresse, utifrån en egen kompetens, försök att söka er till sådana oväntade miljöer. Där det skapas samarbeten, där det finns människor med liknande intressen och där man kanske kan slå ihop sig och sen gå vidare tillsammans. För att jobba individuellt är väldigt svårt i projektsammanhang, i de här internationella sammanhangen. Det här är som sagt Nordisk ministerfond och där hade Kulturfonden, där hade vi 4 konstnärer från olika länder som skapade digitala projekt. Som också rekryterades till Intercult, helt externt, via open calls. Vi går ofta ut med open calls. Jag frågar en sak, lite allmänt. Jag jobbar inte med film idag, jag har liksom ett vanligt jobb. Men jag har gått på filmskolor och så. Men jag bara skummade lite på konstnärsnämndens hemsida en gång. Och då var det sådär att man skulle vara, som jag förstod, yrkesutövande och försörja sig på sin konst. Generellt idag är det också bidrag och sånt, projekt och sånt som man kan få även om man säger har ett helt annat jobb, fast man ändå vill göra det är ju ingen som frågar om ditt jobb, utan man skickar inte CV:n till de här projektansökningarna. Utan frågan är hur pass professionell du är i det här som du söker. För man ger inte pengar till amatörer. Om du har en utbildning så tror jag att det här är ett bra argument. Jag har en utbildning, jag är filmare. Sen att du kör taxi eller bakar bullar, det är en annan sak, man måste ju försörja sig. Men du är en professionell filmare, eller hur? Så det är det du ska trycka på. Och det är ingen som kollar vad du betalar din hyra med. Men däremot så måste du förmodligen, som Kulturrådet har sagt alldeles nyss, visa att du jobbar med film på något sätt. Att du har skapat någonting, att du har en professionell inställning till ditt arbete, till arbetet med film. Precis, det här är en annan källa, det heter Council of the Baltic Sea States som ger pengar till olika projekt. Här har vi, och det är baltiska länder, Norden, här har vi haft faktiskt amatörer i detta, kvinnor som arbetar med hantverk och vi undervisade i design, hur man använder designprogram för att skapa kläder eller annat åt det hållet. Det har varit lite avvikande, men det går också åt det digitala hållet kan man säga. Och där rekryterades det konstnärer på en open call. Det här har jag berättat om, Bridging Digital. Vi undervisar i hur man arbetar med VR. Och de här röda bilderna visar just på de workshopparna som sker på Smart. Och nu ska vi se, Adam Witzell kommer hit den 20-21 mars om ni är intresserade av detta. Och det går att anmäla sig på hemsidan. Ongoing Realities, 2 dansare som arbetar med VR också, har varit här redan, men de dyker upp lite här och var så de kan man träffa. Islander är ett projekt som finansieras av Kulturrådet och Region Stockholm. Det är inte internationellt, men det är inspirerat av våra internationella samarbeten med digitala verktyg och kulturarv. Och här har det också varit open call. Så att här har en konstnär rekryterats i 10 konstnärer i 10 kommuner. Så där var det något liknande. Fjätering Palm, vi håller på med det. Det är väldigt intressant för er som arbetar med scenkonst. Det är också kreativa Europa.
Det har varit en residens och nyligen med 5 konstnärer från Sverige som rekryterades, som under en vecka arbetade med Spanien och Italien med hjälp av digital teknik. Så de pratade med varandra genom datorer, kan man säga. 5 på sajt i Sverige, 5 på en teater i Italien och 5 i Spanien. Och det skapades ett verk som visas här lite grann med de här röda bilderna. Det var filmat på det sättet tillsammans. Och där måste jag säga att vi har haft jättesvårt att rekrytera folk. Jag vet inte om det är väldigt mycket residens i Sverige eller vad var frågan. Men vi var ute länge och till sist så samlade vi ihop 5 personer. Men det har varit väldigt svårt. Och de här personerna som har varit med på residens, de fortsätter nu. För vi har nästa residens, nu ska vi se. Vi har nästa residens nu i november och det blir 10 personer. Och de 10 personerna ska vara här i Stockholm och sen åker de utomlands. Så det kommer en open call. De som har varit med kommer säkert att fortsätta. Är ni intresserade? Och då söker vi inte skådespelare. Utan man kan vara musiker, man kan vara ljudtekniker, man kan vara scenograf, man kan vara vad som helst. Så att det kommer en utlysning någonstans i oktober. Och Elin har faktiskt varit en av deltagarna i det här residenset. Hon är skådespelerska och nu har hon fått inom projektet ett uppdrag att genomföra en workshop som heter European Theatre Lab och vi har 5 sådana workshoppar. Det här är vårt första. Hon ska prata om hur man förbereder material för en audition, alltså sin egen presentation. Och det här ligger ute på Facebook nu och man kan anmäla sig, det är helt kostnadsfritt. Och jag menar, har ni kompetens om detta? Det började med residens. Man kanske måste ägna 5 dagar åt någonting. De tyckte att det var jätteroligt. Man får också diplom och man träffar personer. Man exponeras som konstnär mot 12 andra länder. Det har varit 120 personer med ledare, med projektledare, med teatrar, med allt möjligt. Det verkar som att vadå är residens? Har jag tid för det? Jag har inte tid för det. Men om man har tid, om man bestämmer sig för detta, jag skulle verkligen rekommendera det. För nu öppnar sig en helt annan värld, European Theatre Lab. Och är det någon av er som har en idé om att jag skulle vilja prata om detta? Vi marknadsför, vi förbereder programmet, hör gärna av er. För vi har 5 sådana här tillfällen. Man får betalt också. Vi skickar folk med små föreställningar till andra länder på festivaler. Noah Helvig som har varit ledare för det här residenset, han är dansare. Han kommer att åka nu till Portugal och visa sin produktion. Det är bara 2 personer så det måste vara små produktioner. Men han får hela resan betald. Han deltar i en festival som arrangeras inom Fetenpan. Och vi tar emot gäster från andra länder. I förra veckan var det en producent från Nationalteatern på Cypern som var här och besökte Riksteatern, Kulturhuset, Stadsteatern och så vidare. Och vi skickar folk till andra länder på samma sätt. Så att finns det intresse så är det bara att höra av sig. Jag kan detta, jag skulle jättegärna vilja delta. Skriv upp mig på listan för utskick. Jag vill gärna komma med. Så, och det här är gänget bakom Intercult. Vi är inte särskilt många, så ni ser att de här projekten skapas av väldigt få. Men det är väldigt många projekt och det går. Och har ni en idé, har ni ett ämne eller jag vet inte, ett embryo till någonting som ni är intresserade av när det gäller just samarbeten med Europa, så hör gärna av er. Jag svarar på alla frågor. Tack så mycket. Så, då ska vi se här. Då ska vi dela. Jag ser inte delningen här.
Där jag stoppade. Ja, precis. Det fanns ingen just nej, Så. Okej. Tack så jättemycket Iwona. Det var superspännande verkligen. Det är såklart en jättestor ära att få jobba så här nära Intercult och alla deras spännande projekt. Det liksom swishar hela tiden förbi folk och Intercultarna swishar iväg på spännande uppdrag och sådär. Så att ja, hör gärna av er till dem om ni har en bra idé på. Nu ska det bli mer Europa, mer residenser, mer resor, för nu kommer Sebastian Hoffman från Berlin kommer joina oss från On the Move. Så att, nu ska vi se här. Så nu, okej, Vanessa. Hi Sebastian. Hello everyone, hi from Berlin. All right, so I'm going to leave the screen and the stage to you. We're delighted to have you with us here in Stockholm. Thank you so much for having me, thanks for the invitation. Yeah, so today I was asked to present the On the Move network and also the work of the Mobility Information Points, which is a working group of On the Move. I don't work directly for On the Move. On the Move is an association that does work on cultural mobility across borders, on international mobility. But I work for one of On the Move's member organizations, the International Theatre Institute in Germany, in Berlin. So if you don't know On the Move yet, then you're pretty much in the right place, because I think it's one of the most important organizations that you should know when you work across borders. On the Move is actually already more than 20 years old. It was created in 2002 as a kind of information website after a conference of IATM, and then it became its own association in, I think, 2005, and a larger kind of structured network in 2009. I'm going to show you the website in a few minutes as well, so that you can know what everything is about. But just like the basic kind of ideas or the motivation behind On the Move there, it's basically like an association that wants to do research and collect information on international mobility, to support international mobility not only in Europe but basically everywhere in the world. It also does a lot of its own kind of research projects. It analyzes mobility across borders, and it's also a kind of good contact for policymakers. Last year, for example, On the Move was invited to share information on problems relating to cross-border mobility to DG Home, the respective department of the European Commission, for example. One of the kind of pillars of On the Move's work is that it's always free to use, so you can kind of benefit from On the Move even if you're not a member yourself. You can become a member both as an individual or as an organization, but the information that On the Move provides is always accessible free of charge for anyone on their website. At the moment, On the Move is lucky to have a bit of support from the European Union and from the French Ministry of Culture, so some of its projects receive some public funding at the moment. So I think I'm just going to show you the website now. 1 second. So this is what On the Move's website looks like. And I'm going to quickly show you the most important functions of the website. So first of all, On the Move collects worldwide open calls for
mobility projects. And you can just find all those calls if you click on See Recent Calls. So here you have 64 funding opportunities all over the world. You can filter them as well, so maybe we'll see if there's something in Sweden at the moment. There's one, which is Visual Artist Residency at Norberg Festival. So probably only open for people who don't live in Sweden, but something interesting regarding mobility to Sweden. So as you can see here, there are lots of open calls in lots of countries in the world, and one of the important things of On the Move's kind of editorial policy is that they only include open calls that are connected to a payment. So you will not find any open calls for like hotel-style residencies or opportunities where the artists have to pay to get involved. So the open calls all involve some type of stipend or grant or payment. To be kind of up to date on these open calls, you can also subscribe to On the Move's newsletter, which you can find here at the bottom. And you can choose your language as well. We provide the translations into German, so if you speak German, then that's our job. But of course, you can also subscribe to the newsletter in English or other languages. And then I think you'll get an email once a month with a kind of compilation of the open calls. Another free thing that you can find on the website is so-called mobility funding guides. So if you click on Find Mobility Funding, you will see links to free PDF files, and you can download these mobility funding guides. The ones for European countries are not that up to date. I'm going to quickly check the one for Sweden. Here we go. So you can download it here, and you can see that it was last updated in 2017, so it's 6 years old. But for some, scenarios, it's still quite interesting to have a quick look at these guides, just to see who are the main actors in the world of mobility funding, and then just click on the links and see if there's something maybe for your project. One important thing about the mobility guides is that they're structured for both mobility directions. And On the Move uses these abbreviations IM for incoming mobility and OM for outgoing mobility. So for example, if you don't live in Sweden, but you want to go to Sweden, you can definitely check Sweden's mobility guide for funding programs that are labeled IM for incoming mobility to Sweden. And if you live in Sweden and if you want to go somewhere else, we usually recommend checking both your own country's mobility guide and then check all the programs labeled OM for outgoing mobility, and then also check your destination country's mobility guide and maybe explore if there's any funding programs that are labeled IM, incoming mobility to that country. So, as I said earlier, some of these guides are pretty outdated. I don't know at the moment what the plan is to update them, but some of them are quite up to date. For example, the mobility guide to the Balkan region was published, I think, quite recently in, I think, either last year or earlier this year. So, this is from 2022. So, it's a bit of a mixed bag when it comes to the mobility guides. But they're a really good starting point to kind of check which institutions, foundations, government organizations, and so on are involved in funding for mobility.
Then the next thing I wanted to show you is on the move's so-called working groups. So if you click on network and then on working groups, you can see that on the move has 6 working groups at the moment. And these are all kind of self-organized groups by the member organizations. So if you are a member of On the Move, you can participate at one of these working groups and then discuss certain mobility-related issues. The first group is on enforced mobility or forced mobility. So this is a group that tackles the issue of displaced artists, refugees, and so on, whose mobility is not something that they decided on, but who were forced to be mobile. There's another workshop on sustainability, green context-specific mobility, understanding it as a global intersectional challenge, so not only issues like not taking a plane, but also how that involves or how that's related to post-colonial issues and so on. There's an international professional development program, mobility funders, so this is a working group that contains actual funding organizations who are thinking collectively about the future of mobility funding. And then the last working group that my organization, the International Theatre Institute, is a part of is the Mobility Information Points Working Group. So mobility information points are projects or sometimes also organizations that deal with all the administrative complexities, struggles, and problems when working across borders. And the organization that I work for, the International Theatre Institute in Germany, has kind of teamed up with 2 other German organizations, the International Association for Visual Arts and the German Dance Association, to create a German mobility information point called Touring Artists. So we're one of the mobility information points, the MIPs. And together with our partner organizations in other countries, we meet around 6 times per year, sometimes a bit more, online usually, to discuss any new challenges or problems when it comes to the administrative aspects of international mobility, such as visas, health insurance, international taxation, customs, and so on. I'll quickly show you which other countries have a mobility information point. So at the moment, the active information points are in Belgium, Czech Republic, France, Germany, the Netherlands, Portugal, Slovenia, the UK, and the US. Sweden is also represented with Stensvirig, but they're not that active, meaning that they currently don't offer a consultation service, for example. And as far as I know, they also don't have a website where you can find information on these administrative issues. This working group, by the way, is also open to non-members. So if you or your organization is interested in joining one of our meetings, if you're working on similar issues, then you can also send On the Move a message and you can also participate as a guest. At the moment, for example, we have regular guests from Austria and from Switzerland, people from organizations who are trying to set up their own mobility information points. So that's pretty much On the Move. As a little extra, I also quickly wanted to show you what we do with touring artists, with the German Mobility Information Point. So this is our website. It was recently relaunched. It's available completely translated in English as well. And what we do on the website is we try to provide information on incoming mobility to Germany
for artists who want to come to Germany temporarily, but also for organizers, festivals, and so on in Germany who invite artists from other countries. And I'll quickly show you how our website works. So if you click on Info Pool at the top here, you will find these kind of different issues, these topics, administrative topics such as visas or taxes. And then you can click on one of these topics. I'm just choosing, let's say, Social Security now. And then you will find kind of Wikipedia-style organized information on this topic. So clicking on Social Security here, maybe I want to have more information on working abroad in Europe. And then I can find even more information on temporary work, on posting, for example. And then you will find quite lengthy and detailed texts on these issues. We also have a kind of easy access to our website. If you click on the guide here on the left-hand side, you can answer a few basic questions on your personal situation. For example, I live abroad and I would like to travel to Germany temporarily. Your destination country then would obviously be in the European Union. Your nationality would be, let's say, EU nationality. What is your employment status? Let's say you're self-employed. And then how long will your stay be? My stay will be brief, only short. And then our website will give you like the most important information on all of these admin issues like visa, income tax, value-added tax, social security, and so on. So this is kind of the easy access point to our website. We also have, and this is maybe also interesting for you, a new kind of extra section on our website dedicated to Brexit, since this is one of the biggest kind of cultural mobility issues for us at the moment or in the last few years. So you can also find information on the kind of other direction from Germany to the UK. But since Sweden is also in the EU and probably most of you are also EU nationals, the same information will also apply to you. So you can also read our kind of general introduction on what it means to enter the UK post-Brexit, for example. When it comes to Brexit, we're also working very closely with our new partner organization in the UK, the British Mobility Information Point Arts Info Point UK. So also highly recommended to check out their website if you need more information on working in the UK. But the kind of general principle is that the mobility information points are always experts on their own national rules, and we are not so much experts on working in other countries. But if, let's say, we have a request regarding a stay in France, we would either get in touch with our partner organization in France or let the artist know that there is the possibility to get in touch with that partner organization. We are aware that our website can be overwhelming. There is a lot of text. So because of that, we also offer a free help desk service, free consultation service. And this is actually mostly my job. I'm the kind of coordinator of the Touring Artist Help Desk service. So if you have any questions on working in Germany, you can always send us a request for an appointment. It's always free of charge, since our mobility information point also receives public funding from the German government. So just send us a request. We can also try to answer your questions via email. You can schedule a free Zoom call or a free phone call, and then we try to help you as best as we can. The only disclaimer we have regarding our help desk service is that we are not trained lawyers.
So the information that we give you is not legally binding in that sense. And I think that's kind of my short presentation on the move and on touring artists. But since we still have a few minutes, I thought about also opening the room for questions. You can basically ask me anything, and I'll try to help you the best as I can. Also, if you have any specific like mobility questions when it comes to working in Germany, feel free to ask me anything. I will, because we have some issues in the room, so if you have questions, you can post them to me, and I will to make sure that you can hear them loud and clear. Are there any questions in the room? Well, thank you so much, Sebastian. This was so. This was absolutely super useful, I think. And I'm also really proud to say that Sebastian is a colleague of mine, because you're also working for Smart Germany. I don't anymore, actually. I don't anymore. Oh. Yeah, no. I used to work for Smart in Germany until the end of last year. I kind of transferred to the International Theatre Institute in Berlin. And that also means, by the way, that Touring Artists is not a cooperation partner of Smart in Germany anymore. Okay. Yeah. But that's more like internal gossip. That's internal gossip. Well, there you go, more information. Well, thank you so much, Sebastian, for taking the time to join us here in Stockholm. And yeah, and I'm sure that there might be more questions popping up, and that you will receive some questions coming in from Sweden outside of this event. Cool. Yeah, I just posted the links in the chat as well, so if anybody wants to copy them here. Yeah, should I stay a little bit in the room, or if anybody has any questions now, or? We're getting some, thank you so much, very interesting. You're getting lots of good feedback there in the chat. Okay. And everyone here in the room is smiling and waving. I'll turn the camera around like this. No, you can't see it. No, sorry. We're just saying that we're doing this sort of hybrid event. So we're experiencing some challenges, but yeah. So. Have a great day, and I'm sure we'll be in touch shortly. Definitely. Okay, great. Have a great meeting, and have a great afternoon. Bye. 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 Thank you. Oh, no, it's oh no! I didn't do anything. Maybe it was. Okay. Det finns lite grejer där ute, så man får jättegärna bara ta och mingla loss och prata med varandra och ja. Recording in progress. Vill jag be er alla Recording stopped. alla som har varit med här idag att vi har att man kommer att få en länk där man ska bekräfta att man har deltagit i det idag, och det här är någonting som det är inte vi, utan det är Europeiska socialfonden som den här dagen har varit en del av. Så att om man har möjlighet att bara klicka på den, det tar 30 sekunder, man behöver bara signa med BankID att man, yes, jag har deltagit. Tyvärr funkar den sådär bra. Så jag säger till er också som har varit med, jag ber om ursäkt, ibland så hoppar det ut. Det är jag och mina fingrar, eller om det är något tekniskt strul. Men tack så jättemycket för att ni har varit med idag. Och ni kommer få, det var jätteroligt. Vi är ledsna att ni inte kan vara här och liksom skåla i lite vin och sådär. Men vi finns här också på vårt kontor. Och man får jättegärna komma hit om man har en projektidé, om man inte är med i Smart, eller om man är med i Smart och vill utveckla sin verksamhet. Så får man jättegärna höra av sig och se om vi kan
hjälpa till på något sätt. Kanske är det vi på Smart, eller så kanske det är någon av våra kollegor på Intercult. Så jag hoppas att ni har haft en bra dag. Vi kommer att lägga ut presentationen och vi kommer att lägga ut den på Smarts hemsida, smart.co, och i våra sociala medier. Och allt är inspelat. Och allt är inspelat, ja. Och sen som sagt så är vi jättetacksamma om man går in och bekräftar i ett bekräftelsemail som man kommer få från ESF och Europeiska socialfonden att man har deltagit. Så det är vi väldigt tacksamma för. Men tusen tack för att ni har varit med och ha en jättetrevlig kväll. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Hej då. Hej. Nej, jag hade ingen aning. Det var sprängt mycket info på jag. Jag skickar en väntefråga. Ja, jag säger svar på. Jättebra uppstyrt. Ja, We tried our best.